41-41, bestäm bas i dans aria, så får vi, pratar vi om den här aria. Då har vi stort B, brukar vi använda där, bas i dans aria. Så har vi radian upphöjt till 2, multiplicerar med B. Så har vi radian, diameter är 6 cm, så har vi 3,0. Och höjt till 2 multiplicerar med pi. Det exakta är 9,0 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 90 pi. Nej, 90. 9 pi. 28. 28 kubikcentimeter. Nej, kvadratcentimeter, inte kubik. Pratar vi om aria. Okej, det här är A. B. Tar vi en annan penna. Mantelytans aria. Så pratar vi om en rektangel. Med basen. Okej. Låt. Jag ska göra bättre. Jag ska bättre mig. Det var inte så mycket bättre, man ser så. Så, lite bättre i alla fall. 7 är fortfarande höjden. Och vi har ju den här är omkretsen till cirkel. Så har vi ju D. Multiplicerar med pi. Så har vi 6,0 pi. Så, mantelarea. Här, jag skriver inuti rutan nu då. Då har vi 6,0 pi multiplicerar med 7,0. Och det blir kvadratcentimeter. Så 6 gånger 7 är 42,0 pi kvadratcentimeter. Och det är ungefär 40 pi 125, 126 då. Kvadratcentimeter. Så. Sin då? Vad säger du om sin? Begränsningsarean. Så jag skriver totalarea. Därför de har använt totalarea där. I er bok först. Då tar vi bottenarea som är 2 stycken. Alltså 9,0 pi. Och därmed mantelarean som är 42 pi. Och det här är kvadrat centimeter. Så har vi 18 pi och därmed 42 pi kvadrat centimeter. Så då vad blir det? 50, 60. 60 pi blir det. Alltså 18 plus 42, så får vi 60 pi kvadrat pi. Och den är exakta, och ungefär är det 188 kvadratcentimeter. Jag har skrivit fel här, ser jag nu. Därför jag, i min minneräknare har jag skrivit 40 pi, inte 42 pi. Så jag ska ta bort den här ungefär här. Det var bra att jag har skrivit rätt där i sidan. Men jag ska rätta den nu direkt. Så 42 pi. Och det är ungefär 132. Vad hade jag? Den pennan. 132 kvadratcentimeter. Så. Men det är samma svar i C. Det är bara den i B att jag tog fel värde när jag matade in i miniräknare. Så händer det också ibland.